Yin och Yang, jag tror det. Och före det så heter det någonting med Q, va? Ja. Tänk vad gammal man kan minnas. Men vi ser precis likadana ut. Ni också. Okej. Jag kan ju hoppas att jag har kanske läxt till mig lite. Knut Ante, han är så ung så han skulle kunna vara lite spermafläck på den heltäckande mattan på scenen på den tiden. Ska vi köra? Ja, vi kastar in en ny lopp, tycker jag. Om världens räddaste fucking jävla